Hej och välkommen till Preppertankar. Idag så är jag ute här och ska laga lite mat tänkte jag. Jag har med mig pannkakssmet som är färdiggjord hemma. Och syftet med den här videon är att ge er ut och laga mat när det är kallt ute. För det är helt annat. Idag är det ungefär mellan -1 och -2. Och jag har inte haft på mig handskar på nästan en timme kan man säga. Så att det blir helt annorlunda när man ska jobba med sina händer när det är kallt och sådär. I vanliga fall, jag ska laga på mitt Trangia med mitt Trangia Mini med min Trangia Triangle. Och i vanliga fall så är det väldigt lätt att sätta ihop det här. Men nu är det som sagt, det är lite kallt. Om man känner att fingrarna, de lyder inte lika bra när det är kallt. Och det här är ju bara mellan 1 och 2 minus. Så att tänka när det är -10 eller mer, 15, 20. Då måste man ju typ ha handskar på sig. Och då blir det ännu svårare att laga mat. Så det är också ett tips. Gå ut när det är som kallast där det bor och laga mat. Och det bästa är ju faktiskt att gå ut och laga mat från grunden. Så får du verkligen känna på hur det känns. Jag brukar till exempel göra typ en pyttipanna eller liknande. Och det brukar kunna vara en liten utmaning när man är kall om fingrarna. Nu ska vi se här då. Jag behöver den där. Ta fram själva brännaren. Den behöver jag inte ha. Och den där behöver jag inte ha. De lägger jag tillbaka här i påsen. Nu gör jag det här lite noggrant också. Man kan ju slarva. Men jag tänker att jag ska göra det så noggrant som möjligt. Och exponera mina händer så mycket som möjligt. Den där kanske inte ska vara så nära elden. Där. Som sagt, jag ska steka pannkakor. Jag fyller på ganska bra i den där. Och det tar en liten stund för spriten att blomma upp. Gör det. Nej, den vill inte riktigt. Nej. Och det här blir bara svårare och svårare ju kallare det är. I alla fall med sprit. Vissa de använder en tändsticka och så stoppar man ner den i själva spriten. Doppar ner den typ nästan. Och det funkar ju också. Så. Då ska jag ha min stekspade Citrus Summit. Den här är jäkla bra. Så jag har märkt att den här är nästan perfekt för lilla mini stekpannan. Känna här. Jag har ganska mycket fett i den här så det ska inte bränna fast, tror jag. Så där. Det man kanske får göra nu är att man får nog hålla den lite, för hur ofta ställer du den på ett helt plant underlag när du är ute i naturen? Eller som jag vid ett bord här, det är inte plant. Det kanske skiljer 1 eller 2, kanske 3 grader till och med. Så man får liksom hålla på så här och fippla lite grann. Oftast. Alkoholkök blir ju som oftast nästan bara en punkt där det bränner på i mitten. Så det kan bli så att man får
hålla på så här, höja och sänka lite grann. Och har du den här simmeringen, det spelar inte så stor roll. Tycker jag i alla fall. Gasbrännare, de får oftast en lite bredare låga då, i och med att det sprutar ut gas åt sidorna. Och oftast samma sak med en del bensinkök, har oftast lite bredare låga. Och jag brukar köra bensin på vintern i mina trangiga kök. Mitt Optimus Polaris. Men då ska det vara kallare än så här. Och då sitter brännaren ganska långt ner och så kommer stekpannan typ en sån där bit upp. Då blir det inte den här... det bränns inte bara på en punkt, utan värmen fördelas ganska bra hela stekpannan. Så det tycker jag är bra med Polaris. Just Polaris i trangiga köken. Att brännaren sitter lite längre ner och sen så har du ju stekpannan en, kan det vara 10 centimeter längre upp kanske. Så det blir inte den här brännande punkten. Se, nu börjar det bubbla där i mitten som ni ser. Det är för att det mesta kommer i mitten. Så jag brukar göra så här lite grann. I alla fall när jag kör pannkakor, de här små. På vintern tar det även lite längre tid om man inte kör bensin. Och det kan man tänka på om man ska, om man bara har en brännare och du ska koka flera grejer. Säg att du ska koka pasta och så ska du göra en sås efter det. Då är mitt tips att koka pastan så att den nästan är helt färdig. Nästan färdig. Och sen så låter du den stå i varmvattnet vid sidan om. Och sen så fortsätter du med den andra grejen du ska göra, om du ska steka någonting eller om du ska koka någonting annat. Men det förutsätter ju att du har 2 kastruller eller en kastrull och en stekpanna då. Men då får den stå med pastan som nästan är färdig vid sidan om och efterkoka lite grann. Och det brukar bli jättebra. Typ kokar den sådär 80% färdig. Och sen när du är färdig med det andra efter, vad kan det vara, 10 minuter. Då har den stått där och blivit färdig. Så nu måste jag nog ta bort det här så att det inte bränner. Det är lite svårt att steka pannkaka utomhus. Det är inte lätt alltså. I de här trangiga köken. Det är inte det lättaste. Men har man gjort det några gånger så brukar det kunna gå ganska bra. Så där. Det blir ganska schysst det där. Nästan som hemma. Men det är för att jag har gjort det här några gånger också. Men gör det här själva på vintern. Framförallt är det ju väldigt kul att laga mat ute på vintern tycker jag. Jag tycker nästan det är roligare än på sommaren. För det blir lite mer utmaning. Det blir lite mer att tänka på alltså. Så där. Det ser väl helt okej ut. Jag vet inte om jag ska lägga den under tiden. Jag kanske ska köra den lite till. Men det var allt för idag hörni. Gå ut och laga mat på vintern. Eller när det är riktigt kallt. Det behöver inte vara snö liksom. Nu är det ganska... jag sitter i skuggan också så det blir lite extra kallt. Men det är ungefär mellan -1 och -2 grader ute. Men nu när jag sitter och steker här och underhåller. Så då blir jag lite värmd av brännaren faktiskt. Brännaren värmer upp mina händer lite grann. Så jag är inte lika
kall om händerna som när jag började. Faktiskt. Och nu kör vi nästa. Får se hur många pannkakor det blir. Det kanske blir jag tror det blir 4 pannkakor ungefär. Men som sagt, det var allt. Likea, subscriba, kommentera. Stöd mig på Buy Me A Coffee. Gå in där heter jag också Preppertankar i ett ord då. Så ses vi i nästa avsnitt. Ut och laga mat på vintern. Gör det bara. Även fast det tar emot. Sätt på det varmt bara. Det är nice. Och man känner sig bra och duktig när man har gjort det. Man känner sig nöjd helt enkelt. Att man fixar det. Ni kan göra det på balkongen förresten. Ni behöver inte gå ut i skogen. Men gör det på balkongen med ert fridhuskök. Det funkar. Ha det bra. Vi ses i nästa video. Ta hand om er.